Det är absolut barnvänligt, det är det ju. De där öppna benen i början, de var bara för dig. Väldigt ofta så att du hamnade mellan benen. Liksom. Det var nästan Tina Turner över det hela. Det är fel på att vara mellan benen. Man nej. Det här går inte an, det går inte an. Det är trebarnsmamma i 42-årsåldern, herregud. Jag har jättestora trosor i vanliga fall. Ja, det är för mycket. Ja. Men inte ikväll då? Nej, jo, de är faktiskt ännu. Ja, dina ben fladdrade överallt igen, så sprattletanten var lite tillbaka just nu. Men annars du höll takten. Ja, det är en härlig energi allt du gör. Du, liksom, du tar med dig en massa kraft in i alla stegen, men det är fortfarande lite det här med benen ihop. Jag vet, nu pratar vi kärlek och allt möjligt, men vad är det hon alltså, ska man göra? Måste ha benen ihop när man dansar. Men juryn och Niklas verkar inte vara helt överens om det där med benen. Nej, ja, det här kommer bli mitt livs trauma, tror jag, med benen faktiskt. Ja, men tycker ändå, jag kommer ju från noll, så jag tycker ändå att, liksom, att de rör på sig i rätt riktning. Det är ju ett framsteg. Ja, men jag tycker att de rör på sig jättebra. Oh, jag förstår ingenting. Det var ju det här med fladdrande ben igen då. Ja, men jag försöker prata med mina ben hela tiden. Nej, det blir benen i kors nästa gång, jag då.